vara en cool effekt som man ofta ser i reklamsammanhang. Något som kallas crosslightning. Det kommer en ljuskälla från varje håll, rakt mot varann. Modell i karorin. Och vi har solen från det hållet. Jag har satt en speedlight. En SP900 i rakt motsatt riktning. Jag har blixten på TTL. Jag har en 250-ondel sekund. Jag har satt bländare 16 för att underexponera ungefär 2 steg. Så får vi se var vi hamnar. Då har vi fått sidan lite på mig. Några fjärd i dag. Ändrar jag på den. Det är lite. Året blåser så fint idag.